väldigt intressant. Och Danne. Kör nu. All the best. Lycka till. Tack så mycket. Tack så mycket. Well done, Maddie. Okay. Great game. Good luck, man. Points, yeah, well done, Matt. 3 points. Hey, got something to say? No, no, no. Got something to say? No. Oh yeah. Oh yeah, baby. Woo! Lala. Well done, man. Well done, well done. Great. Well done. Everybody. Wait for everybody. Come on, Yare! Come on, Ima, get in here. Oh! Hey! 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 Come on, guys. Hey, thanks, guys. Hey, thank you. Whoa. Come here, mustache man. Woo! About it, well done, man. Hold on, boys. Matinski. Fucking hell. Yeah, Lala. Jävla fiffa. Jävla fiffa. Vi har haft i Oh, Lala. What a guy, Lala. Well done, boy. Well done. Ja, jag är det. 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 Jag är så här långt in i säsongen, en liten touch. Jag gör målet givetvis, fantastiskt. Skjuter man inte så gör man inte mål. Så då är det underbart. Och ger en framspelning till Radde. En liten härlig klack. Fan, jag blir så jävla glad alltså. Ja, och sen. Det är ett mål. Underbart. Och sen. 4-1. Underbart. Sen ville Simovic göra det lite spännande så han tänkte jag göra en lite kaffepa. Men killar, det är underbart. Jag tror att pizzan är snart på gång här. Men jag lovar att vi ska sjunga som aldrig förr. Fy fan vad vi är starka. Fy fan! Fy fan! Woo! Fy fan! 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 Fy fan!